Bärta, gamla Bärta, du är en härlig maskin. En arbetshäst av stort format, så stor och stark och fin. Bärta, gamla Bärta, vilken tur att du finns. För vad vi än ska tillverka, så fixar du det alltid, fixar du det alltid. Du är vår bästa kamrat. Varje liten knapp blinkar varje natt och din dator jobbar flitigt. Många de tror att du är en person, och det verkar ganska troligt och roligt. Bärta, gamla Bärta, vilken tur att du finns. För vad vi än ska tillverka, så fixar du det alltid, fixar du det alltid. Du är vår bästa kamrat. Idag på Förenade Pryl och Penal gör Bärta hoppande kängurur. Roy sätter ett batteri i var och en och ger en sen till Tom. Molly packar ner dem i sina lådor. Och Fanny, hon staplar dem så att Gupta kan köra ut dem på lagret. Tack, Fanny! Borde vi inte testa dem, Roy? Ska jag prova en förut? De är riktigt bra. Den hoppar nästan för högt. Hur sätter man igång dem? Man lyfter på svansen. Så här. Oh, ta den, Roy! Ta den, Tom! Se upp, Molly! Åh! Oh. Vad var det? Nu kommer den! Jag har den inte! Var är den nu någonstans? Där nere. Se upp, Fanny! Vad gör de där lådorna, fröken Knack? De hoppar visst upp och ner, direktören. Vad var det? Vad är det för ljud här, Q? Oljud? Vilket oljud? Vad pågår? Aha, jag har det. Någon testar tydligen mina kängurur. Ja, de fungerar ju rätt bra, eller hur? Vad ska vi göra, Ted? Vi får väl vänta tills batteriet tar slut. Tete är klart. Min TV! Nu kan inte någon göra något! Vad betyder det här, Herr Q? Rätt strålande, va, direktör? De hoppande kängurorna fungerar ruskigt bra, eller hur? Men hur stänger man av dem, Herr Q? Man stänger bara av dem. Men nu fångar man dem så att man kan stänga av dem? Det vet jag inte riktigt. Alltså, tillbaka till ritbordet då, Herr Q. Jag är rädd för det, direktör. De börjar visst ta slut nu, Ted. Det var verkligen på tiden.
skada och det... Vilken röra. Vi måste öppna varenda låda och byta ut batterierna. Ska jag sätta en ny in här, Ted? Ja, men var försiktig. Vi får inte sätta igång dem igen. Jag tror de här tillhör er. Jag hittar dem i andra änden av fabriken. Tack, herr Dreber. Ja, då är jag. Och vi var försiktigare en annan gång. Ah, bra! Dags att göra kväll. Kom nu, Roy. Dags att gå hem. Hallå, Molly och Fanny. Det där kan ni ta imorgon. God kväll, Ted. Hej då, Tom. Vi ses imorgon. Allt är lugnt och stilla inne på fabriken och det är natt. Tom längtar till imorgon så han kan börja arbeta igen. Tom hör någonting konstigt. Någon försöker bryta sig in genom den stora dörren. Skulle det vara här? Det är klart det skulle vara här. Men var är skåpet då? Uppe på kontoret. I vilket kontor? Där uppe. Kolla. Kom nu, inga misstag nu. Vi lämnar inga spår, va? Nej, vi lämnar inga spår. Varför då? Så ingen kan se att vi har varit här. Du går först. Varför det? Du visste ju vad skåpet var. Jag kommer. Bill, vad var det? Vilket då? Jag tyckte jag hörde någon där nere. Du inbillade. Det finns ingen där nere. Men jag hörde ju något, ja. Nej, för bara en mus då. Kom nu. Jaha, får se. Nej, det gick inte. Det här kommer att ta hela natten, hör du. Jag får ta hammaren. Du, lyssna. Vad är det där för ljud? Det är ju jag som försöker öppna skåpet. Nej, jag menar inte det. Det där. Lyssna. Det låter som någon som sopar. Gå och ta en titt då. Jag gillar inte det här. Jag gillar inte alls. Är det någon där nere? Bill! 200, 300 och 400. Bill! Ja, vad är det? Det är någon där nere. Jag hörde han. Kom, vi sticker. All right. Jag är snart klar. Klar. Vi sticker. Thank you.
vad var det? Tyst. Lyssna. Vad drar? Jag väntar på mig. Bill halkade på oljan och satte igång Berta. Kom nu Bill, vi drar härifrån. Väskan, jag tappar väskan. När herr Vimmelmann, direktören, kom nästa morgon var kassaskåpet upprutet och alla pengarna borta. Oj, oj, kära någon. Alla lönepengarna borta. Det är ju hemskt, fröken Knack. Det är bäst att ni ringer till polisen nu. Ja, direktör. Herr Dreber, ni får berätta den tråkiga nyheten. Det finns inga pengar till löner den här veckan. Ja, direktör. Det ska jag. Jag fattar inte det här, Roy. Nu stängde jag av Berta innan jag gick hem. Men vad lustigt. Vad sjutton är Tom? Här är han. Åh, tack ska du ha, Tom. Undrar vad som har hänt här i natt. Det kan jag berätta, Ted. De bröt sig in i fabriken i natt och stal alla pengar i kassaskåpet. Va? Alla pengar? Ja, alltihop. Direktören bad mig berätta för er att tyvärr finns det inga pengar till löner den här veckan. Men Berta vet vad som egentligen hände. Men, vad är det här? Den är full med pengar. Va? Ja, det är den. Det måste vara pengarna från kassaskåpet. Från kassaskåpet? Har ni hittat pengarna? Det är ju underbart. Ja, det verkar vara allihop här. Bra gjort allihopa. Vi har inte gjort någonting här, Vimmelmann. Det är ett mysterium. Berta gjorde alltihop. Och Tom. Lyckliga jag. Men tack då, kära Berta. Och tack Tom och Molly. Alla får lön i alla fall. Bra. Ja, väl. Tack då, Berta. Du är alltid en fin maskin, trots allt.